Jag ska bestämma f'2 när funktionen ser ut på det här sättet. Det första jag gör är att jag skriver om funktionen på följande sätt. Jag skriver om den som f av x är lika med 6x upphöjt till minus 1. Och så deriverar jag f'x är lika med 6 multiplicerat med minus 1. Det blir minus 6. X och så minskar jag den med 1 så blir det minus 2. Minus 6 och så sen x upphöjt till minus 2 kan jag skriva som x upphöjt till 2 på det där sättet. Sedan ska jag bestämma f'2. Så sätter vi in en 2 då istället för x. f'2 är lika med minus 6 delat med 2 i kvadrat. Det är då 6 delat med 4 med ett minustecken framför sig. 6 delat med 4, det är detsamma som 3 delat med 2, alltså minus 1,5. Så f'2 är lika med minus 1,5. Så där. Och då ska vi också göra en grafisk tolkning till vad stod det? Det stod så här. Jag gör en grafisk tolkning av vad du har beräknat. Och vad är det för någonting jag har beräknat? Jo, jag har beräknat att tangentens lutning till kurvan när x är lika med 2 är minus 1,5. Så jag har en negativ lutning på den här tangenten och den tangentens lutning är alltså minus 1,5.